Ja, kom igen här. Får jag på? Ja, men båda armarna rockar. Fan, vad? Ja, så där ja. Och så tidningen där borta. Ge hit tidningen nu. Kom hit med tidningen. Och så granskorporna också där. Och så vattnet. Jaha, tack. Vad var det där bra för nu? Ja, det var inte mitt fel. Nej, du bara tappade, va? Jag säger det var inte mitt fel, det var ditt fel istället för mitt fel. Du bara säger gå hit, gör dit. Vem tror du att du är? Du ska inte ge order på mig. Nej, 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 förlåt, ursäkta, förlåt. Jag är bara patient här. Jag ska inte vara i vägen på något sätt. Men torka upp här innan någon halkar och bryter en kota. Sluta tjata, Svenne, säger jag. Jag är trött på varandra och alla andra. Jag är trött på dig, Hansby. Trött, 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 trött. Var det inte du som sa att, vågar vara så balanserade? Ja, antingen är det Mars som har rört på sig. Eller också är det den där kebabben han käkar till lunch. Hur står det till, Hersby? Ja, det är inte bra. Jag blir svagare. Det kan inte vara något större fel på din aptit i alla fall. Jag har tydligen satt i din hel påse grahamskorpor på vägen hit. Ja, man vill ju passa på att slå runt innan Dalde kör. Jag ska göra mitt bästa, fast jag är ju bara en enkel tvilling. Jag trodde inte doktorn trodde på astrologi eller...